det kritiska tänkandet. Likt en ingenjör som drillas i matematik så drillas ju vi ju att kunna tänka konstruktivt och kritiskt i många av de frågorna som finns för att kunna leda jobbet framåt. Det tillsammans med alla grupparbeten vi också har. Så att vi lär oss att jobba med människor i olika gruppkonstellationer med gruppdynamik och sådant. Så att det är de två bitarna jag tar med mig. Kritiskt tänkande och gruppdynamik.